Cause everybody hurts. Take comfort in your friends. Everybody hurts. Ja du Tintin, är du helt säker på det här nu då? Ja, jag är säker. Bra nästan, när du har ju känt honom hela tiden nästan. Ibland så är det bara klick ut och då vet man att det är rätt. Precis som med kungen, det är bara klick. Det här är det bästa beslut som Tintin har tagit någonsin. Hur fan vet du det? Synd att pappa är inte här va? Pappa är... Ja, men jag är. Det är väl inte samma sak? Ja, nästan. Ja, gulligt att du kunde ställa upp det. Ja, men jag är gullig, du vet. Nu får jag svara om bryllupsresten. Vet du vad? Jag har inte sagt något ännu. Okay. Fyra uker i fjället, bara hon och jag. Åh, va? Ja, ja. Men möte, hvor er det? Bali. Skjer det på torsdag? Nu är det dags, som de säger i Sverige. Ja, då får du möjlighet att visa vad du kan då. Stort med det.